i år, klockan 14.53, då var det som om tiden stannade till. Jag tror att alla av oss här bär på ett väldigt tydligt minne av vad vi gjorde och tänkte och kände den eftermiddagen. Jag mötte många människor redan samma kväll. Sorgsna, men ändå beslutsamma. Det var som om vi alla ville säga, det här är vår stad, det är vårt land och det ska ingen terrorist ta ifrån oss. Vi såg också hur sociala medier fylldes av människor som klev fram och ville hjälpa. Är det någon som behöver mat? Har du någonstans att sova i natt? Behöver du någon att tala med? Stöd, tröst. Du är inte ensam. Och hela samhället stötte upp bakom de som arbetade för att bistå de drabbade. Antalet människor som gav blod tredubblades. Och polisens bilar täcktes i blommor. I allt det mörka var det många som stod för ljuset. Det vi såg då var så enkel men samtidigt så kraftfull solidaritet. Det vill jag hylla idag från djupet av mitt hjärta. Tack! Ibland diskuterades vad det är vi egentligen ska fira med vår nationaldag. Jag tycker att det lite kan vara upp till var och en att välja vad man vill hylla med vårt land. Men när jag ser den här vackra blågula flaggan som vi hissar här idag, då tänker jag på den gemenskap som gör att vi ställer upp för varandra. Jag tänker på det Sverige där vi säger, jag finns här för dig om du behöver det. Och i samma stund så vet vi att du finns också här för mig om jag behöver det. Vi litar på varandra. För mig är det det som är Sverige. Det här är så mycket mer än en sammanslutning av människor på en bestämd geografisk yta. Det här är ett samhälle där vi känner ansvar för varandra, där vi hjälps åt. Gemenskapen bygger vi tillsammans. Och det är det som jag älskar allra mest med vårt Sverige. Och därför skulle jag också vilja uppmana oss alla som är här idag att vi använder den här dagen att tänka på vad vi, var och en av oss, kan göra för att stärka vår samhällsgemenskap lite till. Att vi frågar oss, vad är min del? Vad är min uppgift? Vad kan jag göra? Och inte minst, var en av dem, av alla dem som säger ifrån när människor hatar, hetsar eller hotar varandra. Därför att är det någonstans där varje medborgare måste börja se sin plikt så är det precis här. Bidra, kära vänner, till att göra sociala medier till det verktyg för demokrati och yttrandefrihet som de kan vara. Acceptera aldrig det oacceptabla. Säg ifrån. Visa att du tycker att det är lika allvarligt att kränka människovärdet på torg som det är i ett kommentarsfält. Antidemokratiska röster ska aldrig få stå oemotsagda. Demokratin måste försvaras varje dag och vi gör det tillsammans. Jag vill också hylla alla som varje dag, året runt, är med och bygger vår samhällsgemenskap. Alla de som går till jobbet, som driver företag, tar hand om våra barn och våra äldre, alla föräldrar, vänner, ideella krafter, inte minst alla tidigare generationer. Vi tillsammans har skapat och vi fortsätter att skapa det som vi vill att Sverige ska vara. Vi tillsammans ska bidra så att gemenskapen blir ännu starkare. Genom att visa respekt, medmänsklighet, värme i goda tider och i svåra. Idag och i alla dagar.
Gör det inte bara för att det är smart och gynnsamt även för dig. Gör det för att det är din medborgerliga plikt. Gör det för att det är moraliskt rätt. Gör det